Välkomna till en hel video och idag kör vi till The Crew 2. Nytt spel här på kanalen och jag laddade faktiskt ner det här spelet, eller jag skaffade spelet igår. Så det är därför jag är så dålig just nu. Ja, jag hade bara... Ifall ni vill se mer av det här så är det bara att jämna det här i omkringet. Ifall ni ser mer där så är det bara att like, kommentera, prenumerera och dela det här videoklippet. Ja. Jag vet att det här racet är typ ett av de första racen du låser upp, men det är jävligt roligt och lätt sätt att tjäna pengar. För mig så har jag märkt att det är lätt att tjäna pengar genom att kör det här racet om och om igen, för du tjänar typ 15 000 och det är jävligt lätt. Så typ, så fort du får din första bil och den är lite mer uppgraderad, då rekommenderar jag dig att köra det här starkt ifall du har spel. Min första bil som jag valde var faktiskt en Audi TT. Väldigt intressant fakta, men jag skaffade den här Lambon typ idag, just precis. Eller inte såhär just där till kunden, men faktiskt typ en halvtimme sen skaffade jag den här den. Det är mig, för den ser jävla snabb. Och det är som en Lambo. Ifall ni ser mer helt, jag har tänkt göra massa olika, jag har massa videor, jag tänkte göra roadtrips, för mappen är ju en nedsatt version av USA. Så ifall ni ser typ att jag gör en roadtrip när jag kör från en sida mapp till andra sidan, så kommer det vara så typ 3 biljarder och någon, så får ni som likar det videoklippet. Ifall ni likar så blir jag glad. Jag vet inte vad det är jag pratar om, men jag sitter här och spelar The Crew 2. Och jag är inte bra förare, så jag kör easy. Jag kommer dö i det här. Vilken sväng. Men som sagt, like och share för er ifall ni vill se mer. Ifall det blir en... Ifall ni verkar gilla det här så kommer jag försöka lägga ut dagligen. Det kommer inte bara bli dagliga lektioner som utan. Det kommer bli lite dagliga gott och annat igen. Dagliga gott och blandat kommer det bli. Kommentera gärna vad ni vill att jag ska göra. En sak är ju roadtrip genom hela. Jag kommer såklart lägga ut videos när jag skaffar nya bilar och så. Så det här är helt enkelt lätt sätt att tjäna pengar. För det är så att du bara nörda det här racet. Alltså det blir jävligt långt tråkigt, men alltså du kan köra typ, först kör du 10 gånger. Så tar du typ en paus och kör runt och bara leker. Sen så kör du 10 gånger igen. Ni fattar. Och kommentera gärna ifall ni vill se att jag kör det här med någon annan. Alltså, multiplayer då. För det är liksom... Det står liksom på federalet. Såhär, online required. Så det ska liksom gå. Så nu kör vi pedalförmedel, en NAS, tur i gas. Yay! Tror jag. Likea, kommentera, prenumerera. Nu hade jag bara tänkt att vi... det här är en spontan video, bara så ni vet. Det här är en helt jävla spontan video. Jag kan visa er mina andra bilar. Jag har inte gjort några båtrace eller flygplansrace. Jag har bara kört bilrace, för jag gillar bilar mest. Det är som... Det är därför jag ska få spelet, för det är så jävla nice med bilar och mitt. Ja, vi kan köra så här. Så. Då kör vi
here. Ragadoo. Ragadoo. Okej, nu kör vi. Jag kommer börja växa när jag har kommit såhär 3 biljarder år ifrån. Jag vet inte ens hur bra väg för det här. Det kanske gjorde sig på under när man är kör. Men ja, ni får helt. Se mig nu att jag ska göra i framtiden. Kommentera gärna spel nu att jag ska köra. Ja, så ifall ni vill så kommer jag liksom fortsätta. Liksom ifall ni kommenterar typ kör något spel. Kör. Kör. Aj. Ja, men säg bara att ni säger så här, kör det här spelet. Då kommer jag köra spelet. Så blir det nice. Jävlar, jag dog. Japp, det här är livet. Men kommentera så ni tycker om min Lambo här. Jag tycker ni är väldigt sexy. Så ja, jag vet inte vad jag mer ska säga än likea, kommentera, prenumerera. Ifall ni gillar det här videoklippet så får ni se gärna likea, kommentera, prenumerera. Kommentera vad ni vet jag ska göra i framtiden, videoidéer. Vi ser gott och blandat hela tiden. Så jag känner att vi kan köra ett till race. One more. Här är mina bilar då. Har en Audi TT. Kan jag uppgradera den? Vänta, jag ska bara uppgradera min Lambo. Vi har 2 nya delar till den. Gör den bättre. Så jag har inte många bilar. Jag har bara 3 bilar och ett flygplan. Yellow loot is a mechanic's dream. Every part gives you the usual stuff, but if you collect a set of 7 specific pieces, you get a super cool new bonus. There are 5 sets with 5 different bonuses, but you can only use one. Drops are random, so it may take time, but wow, is it worth it. Så har vi den här. Jag kör inte läcker med här. Jag har ingen. Jag har kört ett race med den. Så är min båt, den har jag inte ens rört. Alltså jag har inte ens race. Jag har bara kört runt med den. Så är min flygplan som jag så bara kört runt i. Ja. Liksom jag racer inte så mycket i dem. Jag kör mer bil street races. Jag kan ju köra flygplan bara för att jag sa det. Wee! Här är min flygplan. Lite boost. Om inte jag förstår så är jag i Los Angeles. Los Angeles. Men kommentera gärna vilket spel jag ska köra ifall jag inte tycker det här är bra. Ifall jag tycker att det här är bra så är det bara att likea det här videoklippet. Och prenumerera på min kanal ifall ni är nya för det är alltid nice med nya subs. Det kommer inte ens räknas när jag kör upp och ner. Liksom det borde ändå hända någonting. Så är det speedtrip där. Japp. Och när jag ska inte bli bil. Så tar jag en båt här.
tror jag. Like och kommentera för mig. Så ses vi i nästa video. Hej då!